Välkomna till mig, Unique Gamer. Och idag hade jag tänkt köra en annan bana med... Vad var det heter nu, Rickard, igen? Fall Guys. Ja, Fall Guys var detta. Och musiken, vi gör så här. Okej, okay, bara för alla på YouTube. Gör vi så. Gör vi så här. Så. Vad hände? Vad hände? Hoppar du eller? Nej. Vad hände? Nej, ramlar man ner så studsar man. Jaha, men det gör väl inget, herregud. Ja, men sen kommer du inte upp. Nähä, okej. Åh! Woho! Känns man inte gjorde på de andra också. Wow! Jag kommer upp. Woo! Aj! Nej! Ja, det kan man fan inte på. Wow. Vad sa du? Jag kom inte upp. Höll på sig, men jag kom faktiskt. Ja, men du ska upp. Hur fan hamnar du? Au. Hamnar du bakom nu? Wow. Mm. Kommer. Jaha, men det var sådana saker du förstår. Nej, men vad fan, inte så jävla långt ner, gubbjävel. Du, det är gula saker här i, bara så du vet. Jag har gula saker så får du hoppa. Och de får inte... du blir, man ser så här, man kan bli lite rädd av dem. För det blir liksom, precis som att du får stöt nästan av dem. Det är precis som på morgonen du liksom... Så att du måste gå på toalett och inte hinner, liksom. Aj, aj, au! Oh. Fort, fort in. Backa. Och nu är jag igenom. Vänta. Nu knappar igenom. Eller hoppa nu, om du vill. Denied. Ah! Checkpoint reached. Woohoo, jag kommer igenom för första försöket. Woohoo. Nej. Vad händer, Rickard? Ramlar du ner? Ja, men jag kan komma upp igen. Men det är bra. Awe. Nej. Nej. Vadå? Drar inte en utav de röda, vad den gör. För du respawnar? Ja, man respawnar, ja. Jag stod på första försöket också! Nej! Inte tack så mycket! Nej! Au, min arm. När var det någon som var trött? Förbannad! Nej, inte! Tack, jag får komma upp för så kan jag gå igenom den här skiten. Au. Vänta på mig, Rickard. Au, men jag har inte kommit upp från... Jaha, förresten du kom först, upp där ens. Ta, slå till mig! Hopp. Kom upp. Men jag kommer att komma upp. Jag kommer upp. Vänta på mig, Rickard. Snälla. Jag orkar inte. Doink. Wow! Vad hände? Oh, jävlar vad hoppa. Jag svimmar bara för att vara som... Vad hände? Varför hoppar du? Jaha. Ja, det är bara för att det är fel. Då hoppar man. Wow! Det var också fel. Det var också fel. Det var rätt. Har du varit?
har jag kommit igenom. Du rev ner allting. Går det? Nej. Ser du själv? Det var fel. Det var fel också! Är det du som bara hittade Rickard? Åh, inte ut från banan. Nej, det är rätt. Kom nu Rickard, nu går vi! Du ska igenom. Nej, då tar vi denna bara. Oh. Hur många är det sådana egentligen? Jag vet inte. Det var fel! Oh, det är rätt för många kvar. Det har gick in och rätt på första. Kolla bakom dig. De vände bara. Men ta fel och sen hoppar du upp och kollar hur många. Åh, herregud! De var rätt. Jag hittade rätt. Mm. Bra. Kom igen, dörrjävel! Du får hoppa så blir det lite enklare. Du, vänta, stanna. Vet du vad jag borde försöka göra? Ta med en dörr och kita, oh jävlar, sorry. Och liksom se, för om den åker upp, om den inte... Vänta. För då slipper man hoppa. Wow! För då kan man bara testa. Nej, den var fel. Den åkte ut, okej. Okay. Den var fel. Den var rätt. Det är två kvar nu. Mm, men då kan vi faktiskt göra så att vi testar att ta den metoden igen, för den funkar ju ändå. Även så dock att... Och den var mig, det var inget. Det var inget. Nej! Crap! Det var fel. Woho! Det är en kvar nu. Det var denna. Men! Det var det. Checkpoint! Hur fan ska du kunna rasa ju för fan? Inte mina. Verkar det som. Eller? Jo, dina rasar. Mina rasade fort. Ja, ja. Jag tror du är den lättaste. Ja, skitsamma. Ja, fy fan. Jag gör det också. Ja, oh, du får skynda dig för när de börjar ramla bakom dig, bara så du vet. Oj! Jag har kollat vart trycket. Ah! Oh yeah. Så jag äntligen gör något som jag säger till mig. Nu är jag överrickad. Och där har vi checkpointen. Så, nu kan du hoppa ner. Nu är vi färdiga. Ja, nu är vi färdiga med den jävla fittan. Och där var vi tillbaka efter en väldigt lång... Alltså, den där, just det där, till den här checkpointen. Från den över där uppe, liksom... Nu ska vi se. Där uppe, där man hoppar ner och går på de här. Jag hatar det, men det här är säkert någonting jag kommer älska i alla fall. Åh, du är den. Rickard, det här kommer inte bli lätt. Nej, det var en. Det är fler som... Någon där som tippar. Nej. Vadå tippar? De här tippar. Jag har några sådana. Vänta på mig så jag kan blanda sig ute! Jag väntar på det här borta så länge. Jag står still här. Jaha! Jag kommer till dig om du kan. Skynda. Ja, det här går inte. Och... Så ja, nu kommer jag till dig istället. Nej! Fan. Jag står på dig. Får jag göra om allting? Ja, men jag står och väntar på dig. Det är ingen fara. Oj, jävlar, kommer hit. Åh, det här är irriterande alltså.
kom du över? Jag har kommit på ett knep. Vadå? Jag har kommit på ett knep. Vad för knep? Man försöker springa på... Man springer på mitten på de vita om man väl lyckas komma dit. Ja, det är ju det jag har gjort hela tiden ju. Jag har bara inte sagt något till dig. Nu kommer jag. Åh, inte fler. Nej, skit. Jag är skitkul, Rickard. Fitska. Hicke, dicke, dicke, dicke! Dicken! Bör du kanske inte göra snart, för jag är snart färdig på den här! Skiten! Skit på dig, gummislort! Du, det är mer efter det till och med, bara så du vet. Ja, men det skiter jag. Jag vill bara växa om med den här. Jo, jag förstår dig. Men det här var roligare i alla fall än det som var där borta i alla fall, kan jag säga. Den där jäveln var ju för fan en riktig rage-bana. Mhm, alltså just den delen utav banan var rage-del. Du tror att de, alltså de här, om man säger så, om de här hade kunnat gått längst ner. Alltså att de stod rakt upp, då kan jag säga, då hade jag verkligen hatat den här banan, kan jag säga. Mm-hmm. Men det är kanske bara att man inte står längst ut på dem. Mm-hmm. Och Rickard. Åh, så gör vi så här. För att den toppar lite. Misstag! Så. Nu kan du hoppa ner. Hoppa ner den. Jag ska göra så. Du kan hoppa ner. Nu kan du hoppa ner. Nej, jag ska försöka klara det. Mm, gör det. Har du där borta? Men det är jättenära egentligen. Jag hänger här, skitsamma. Vad gör du så? Som jag vill ha. Jävla bom. Nej. Nej, vi kommer väl reacha sönder. Jag tror inte att du kommer reacha sönder lika mycket på det du vill på det där borta, ska jag säga. Du, jag kan säga att mitt databord gick nästan sönder. Okej. Såg du alltså... Jag kommer snart, jag ska bara springa och hämta mitt kaffe. Gör du så? Oh. Jag har ingen varken kaffe... Jo, jag har kaffepulver, men jag har inget sånt som... Kan jag göra att jag blir piggare? Oh. Nej! Vad står du och stirrar på, Rickard? Du förstår inte vad jag har gått igenom och varit borta! Titta mig. Du förstår inte vad jag har gått igenom och varit borta! Du jävel! Vi ska hoppa på en gula som går ner igen och går ner jättesamt! Mellan den här som är framför oss och den andra är det ett par gula svin som åker ner skitsnapp. Så jag ska hoppa över. Håll med dig. Det var fan rejsvarning. Tum upp för rejsvarning. Hopp. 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 Oh. Jag kommer inte ens upp. Ah, vad fan är det med mig nu då? Rickard? Det var riktigt roligt faktiskt. Seriöst, det var skitkul. Vänta, jag är på väg upp. Alltså, det är faktiskt kul på ett sätt. Hej då! Jag kan inte hoppa av ens! Ja, nu kunde jag. Fast det var skitkul. Aj! Nu kommer jag! Hejdå!
Men vad fan gör du? Hallå, vänta på mig. Au. Höpp. Akta, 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 akta. Ja, det är den jag hatar alltså. Jag håller i den. Alltså det är egentligen att en och en ska... Åh, jävlar. Det är nog egentligen att en och en ska gå på den. Det är nog det. Mm-hmm. Men om vi gör så här. Att jag hoppar på så att den gröna tar oss. Okej, det är ett par fel. Men att den gröna åker på så att vi åker runt. Så tar en och en och hoppar av och hoppar på den. Det är mycket enklare. Men den här var, det här var inte lika jobbigt som den förra i alla fall. Här handlar det egentligen bara om att ha strategi alltså. Du ramlade inte va? Japp, japp, här kom du från evakuationen hit igen. Jag antar att jag får börja om igen. Jo. Oh. Åh, oh. Nej men vaff. Japp. Hej hej! Hej hej! Okej, vad du än gör så hoppa alla på den när de är på väg upp, för då kommer åka ner, bara så du vet. Hur går det? Jag försöker bara komma där för den där. Höpp! Nej men seriös! Det handlar bara att inte komma ut. Jag hänger i den. Och så ramlar du ut antar jag. Ja. Jag hänger i den gula. Men seriöst, gubbjävel, svingar dig idag. Vadå, hängde du den gula? Ja, jag hängde i den gula. Hur fan kunde du göra det då? Det går ju inte! Hur kunde du komma så långt? Jag har varit vägslungad utan den jävla lila... Jaha, men ska man försöka bli det kanske? Nej, jag har varit bara vägslungad när jag hoppade. Ja, men man kanske ska försöka göra det. Kanske. Nej, du får inget bra grepp runt om. Ja, jag ska i alla fall försöka bli det. Höp! Amen! No checkpoint! Men seriöst, jag hänger i den gula igen! Hur ser du till så hänger dinglar? Jag orkar inte! Nej, vem fan gör det så här sent på natten? Ingen! Till ingen! Ja! Mm. Jag ska snart säga något ord som inte ens man får säga. Ja, men det var blippa bort sen. Åh, oh, ja, jag ska passa först alltså. Men det höll ju inte ett skit för mig ju. Det kan inte ha varit en gul, den rosa du hoppar på, det måste ha varit den gröna egentligen. Jag vet inte vilken jag var, jag har varit en vägslummad dag. Ska du plocka bär eller? Nej, jag står bara och väntar så att du ska kunna få din chans att hoppa över. Jag antar att du inte... Jo, det fick du. Hoppa! Nej, men seriöst! Det är snart glitch-quitch här, ja. Ska vi byta banan kanske?